det bästa med Hedemora och småstäder, det är ju att allting, det är nära till allting, tycker jag. Till sporthallar och affärer och skolor och så. Det tycker jag är bra. Jag antar att typ, det är lite att alla känner varandra. Det är mycket, man säger mycket hej. Och man liksom går på gatan så bara, jag känner den personen och så. Jag hittar i Hedemora, jag är gammal. Och än så länge hittar jag i Hedemora och jag känner väldigt många. Åtminstone till utseendet, och jag har många vänner här och jag har bott här länge. Jag har bott här i, hur länge har jag bott här? Ja, 50 år ungefär. Att man typ har ett mål med livet, och att man inte bara typ bara lever för att leva. Man kanske typ borde veta vad man vill i livet och så. Kanske att man försöker vara sig själv. Det tycker jag är viktigt. Och kanske också lite hälsosamt, kanske är bra. Men att vara sig själv och leva som man vill själv. Det visar sig när man är gammal att utbildning är bra att ha. Vänner, ja, familj och vänner. Utan det är det ju inte värt att leva ens. Hälsa. Har man allt det så kan man nog leva ett gott liv. Råd till yngre generationen. Börja spara på fonder på börsen eller aktier, det skulle jag säga. Och gå, nu ska det här bli lite klyschigt kanske, men man ska gå på mot sina drömmar, och då ska man gå fullt ut, inte lite så här mitt emellan, utan fullt ut. Satsa ordentligt på det man vill satsa på. Att kanske inte ta typ livet så seriöst, och typ istället för att allting måste vara perfekt, bara det viktigaste är att man ska vara glad, och det är typ första prioriteringen. Se till att du får syssla med det du tycker är roligt resten av livet. Att du skaffar dig de kunskaper som behövs och de möjligheter som du får, att du använder dem. Och så skaffar du dig en bra partner. Det är också bra. Det är tråkigt att leva ensam.